hon på scen även Caroline Torstensson. Och karaktärerna heter sista delen, Maureen och Joanne, som har ett litet kärleksgnapp. Vi ger en stor applåd till Jonna Bergström. Vet du vad, Cyberlig? Jag är trött på ditt kontrollbehov. Va? Jag piercade inte mina nipplar för att du tyckte att det var äckligt. Jag stannade inte på klubben igår för att du vill gå hem. Du flörtade med tjejer i baren. Kommer alltid att finnas tjejer i baren som flyttar med mig.